Under Solo Calcio TVs uppehåll så packade jag ner kameran och tog mig till Neapel för att bevittna Napolis möte med Juventus. Staden Neapel hittar vi i södra Italien vid foten av vulkanen Vesuvio. Med sina drygt 1 miljon invånare är man huvudstad i regionen Kampanien, men också Italiens tredje största stad. Neapel grundades av greker en sisådär 700 år före Kristus och fick då namnet Partenope, ett namn som fortfarande lever kvar i staden och på San Paulos läktare. Förutom fotbollslaget SSC Napoli så är staden mest känd för vulkanen Vesuvio, maffiaklanen Camorran och såklart för att man är pizzans hemstad. Vulkanen Vesuvio. Vare sig om du anländer till staden med bil, tåg eller flyg så är första synen av Vesuvio ett förstummande möte. Något skrämmande men samtidigt sagolikt vacker och mäktig. Stadens invånare är stolta över sin vulkan. Den pryder husväggar, tatueringar och koreografier på läktaren. Napolis rivaler har dock som vana att sjunga nidramser om vulkanen där man önskar att ett utbrott ska tvätta staden ren. Sen har vi ju såklart pizzan. Åker man till Neapel så är det ett krav att käka pizza. Margherita eller marinara är två klassiker i det napolitanska pizzaköket. Du kan i stort sett kliva in vart som helst och bli serverad en magisk pizza. Men om du vill ta del av historien så rekommenderar jag Pizzeria Brandi. Det var nämligen här som den första margheritan bakades. Nog för att maten är underbar, men vi är ju faktiskt här för fotbollen. I staden Neapel så finns det bara ett lag och tro mig, det är omöjligt att blunda för vilket det är. Vart du än är i staden så blir du nämligen påmind. I de finare kvarteren Mergellina så är det ultrasgruppen Vecchi Lions symboler som pryder väggarna. Runt Piazza Dante går det inte att undvika Mastiffs närvaro och överallt annars i staden så ser du klassiska grupper som Ultras Napoli, Fedain, Brigata Carolina och så vidare. Vad man tycker om dagens motståndare Juventus, ja, det går också att utläsa på stadens väggar. Napoli mille colore. Med 3 timmar kvar till match så är det redan gott om folk inne på San Paolo. Från högtalarsystemet så spelas den folkkäre Pino Danieles låtar och den allra mest kända, Napoli, spelas för första gången som ny inmarschlåt. Artisten Pino Daniele föddes i Neapel och gick nyligen bort. Kvällens match blev därför en chans för supportrarna att ta ett sista farväl. Pet Shop Boys gamla dänga Go West har därmed gjort sitt på San Paulos läktare. Allsången är över och hyllningsceremonin avklarad så brakade loss rejält i kurva A med en maffig koreografi. Napoli vann nyligen den italienska superkuppen mot just Juventus och supportrarna i kurva A hyllar därför laget för bedriften. Den här gången blir det dock ingen vinst för Napoli. Efter mål av Vidal, Cáceres och Pogba så vinner Juventus rättvist med 3-1. Domarinsatsen från Tagliavento går dock att ifrågasätta och i köerna på väg ut från arenan så hör man högljudda diskussioner om tveksamma domslut. För mig personligen så kvittar det. Om 10 år kommer jag glömt resultatet, men allsången och hyllningarna till Pino Daniele kommer jag nog alltid att komma ihåg.